Jessica, ja. Det där vi berättade, du sa nu om Roxettes musikalen. Ja. Vad heter den för det första? Joyride. Joyride, ja, naturligtvis. Det blev så. Ja. Mm. Men jag har förstått att det var en bok som då fanns. Ja, Jane sen... Fallons bok. Ja. Men handlar den om Roxette? Nej, den är helt fristående. En hel roman, lite inom chicklit-genren. Okay. Hon har skrivit jättemycket böcker. Så Jane Fallon, och sen var det då Claes Abrahamsson som omarbetade den. Och sen har vi ytterligare då en regissör, Guy Unsworth, som har också arbetat. Så, att, så den bygger på en befintlig historia. Och så lägger man in en massa Roxette-låtar som ska passa till. Ja. Bara för att... Alltså jag älskar Roxette. Ja. Mm, ja. Kan vi inte bara titta på en video? Bara för att komma i stämning. Så gärna. Vi tittar. Så gärna. Alltså jag ryser när jag ser det här på riktigt. Jag tycker det här dessutom är deras absolut bästa låt. Ja. Och Marie. Ja, men Marie. Alltså det är så... Ja. Nej, men det finns ju ingen som kan sjunga låtarna som Marie. Nej, kan. Lite så. Det är ju originalet. Ja, ja, ja. Så bra. Ja, ja. Mycket bra. Men den här Joyride då, det var alltså... Jag har förstått det som att Per Gessle var ganska svårövertalad i början. Att man skulle göra en musikal med hans... Då. Ja, jag tror att han har varit väldigt noga med att... Han vill att det ska kännas rätt med rätt historia. Och, ja, så att Malmö Operan har ju uppvaktat med förslag. Och så följde på den här idén, om man säger. Ja. Men hur mycket har Per... Jag tror vi har en bild på dig och Per tillsammans också, faktiskt. Men hur mycket har han varit med där bakom? Hur mycket har han varit med och fått liksom välja vilka låtar? Så, eller hur mycket har han fått säga till dem? Ja, nu vet ju inte jag exakt det kreativa teamets arbete, men han är ju allra högsta grad med och har ju... Det är ju hans låtskatt, liksom. Ja. Han har ju ett sista ord, absolut. Och vi vill ju göra de här låtarna rättvisa också och få med så mycket låtar som möjligt, för att det är ju... Det här är en joyride, det är en fest, det är en feel-good musikal. Ja. Så det, folk ska känna igen sig väl. Det är ju sådana låtar också som man tänker, och den här! Exakt! Och den här! Ja, men lite så. Och så den hörde jag på, men... så får man minne från när man själv liksom var liten. Och, Hur är låtarna att sjunga då? Är de svåra? Alltså, Maries, först är det ett fantastiskt bra hantverk, tycker jag, snickrat av Per, med låtar, med texter och melodier och så. Och sen är det ju Maries själ, hennes kraft och... Ja, det är... Och hon lägger ner hela själen i det. Och så det är klart att det vill man ju göra också. Ja. Men kan du helt kort, nu vet jag, det är premiär liksom i september, va? Så det är ett tag till det här. Men kan du berätta storyn? Alltså, vad är grejen i den här Joyride? Storyn är, det handlar om Stephanie som bor i London med sin pojkvän Joe. De har levt ihop länge, så de har även en tonårsdotter. Och av en händelse så råkar hon finna en lapp som är lite... Inte det hon önskar att det är, utan då förstår hon att han har ett annat liv kanske med en annan kvinna. Ja, tjena. Och så mycket riktigt är fallet också. Och där kan ju historien ta slut, tänker man. Tack och hej. Tack och hej. Nu lägger jag ner. Men det är då den börjar. Det är då vi sätter fart. Ja. Och då tar det lite olika härliga vägar. Och det är mycket skratt och lite sorg och möten och spännande... Mm. Olika slags händer kanske, Men då, när man då får in de här låtarna som ju inte är skrivna till detta, hur har det varit att få dem att passa in? Det är väldigt tacksamma låtar att passa in i den här musikalen, för det är mycket hjärta och smärta i Pers låtar och jag tycker de passar som handen i handsken. Ja. Men självklart. Självklart. Så jag tror att det känns bra. Och så finns det ju ännu mer låtar man vill få in som kanske inte får plats. Så det,
Det är ju så många. Det är så stor låt. Han har ju faktiskt skrivit en hel del. Det får man ju igenom. Fantastiskt mycket. Men det är... Vem vet, vi kanske får in ännu fler. Trycker in ännu fler låtar. Ja, och det är ju inte klart än. Nej, vi kommer arbeta in i det sista. För detta är ju en originaluppsättning. Mm. Den har ju liksom... aldrig gjort innan. Det är fantastiskt roligt. Är Per Gessle med i detta? Kommer han till Malmö och är med och tittar och har åsikter och sådär? Eller är han liksom... absolut. Det får han absolut ha. Kommer han ju? Ja, det kommer han göra. Ja. Och vi vill det också. Absolut. Ja. Vem regisserar? Guy Unsworth. Det är han. Ja, han är en ung man ifrån England som har även regisserat någonting i Oslo. Mm-hmm. Missa igång kanske om jag inte... Mm. Ja. Men, och han ska regissera. Mm. Ja. Så att det, ni har en bas. Ja, vi har en bas. Vi ritar inte och gissar och springer. Nej, men jag tänkte på Per. Alltså det är så. Ja, absolut. Ja. Ja. Men då är ni på Malmö Opera helt enkelt. Det är där den sätts upp i september. Ja. Och du bor i Stockholm. Ja. Hur ska det gå? Ja, då tar man tåget. Ja. Så åker man upp och ner och fram och tillbaka. Ja. Det funkar. Jag har liksom gjort det ändå. I mitt yrkesverksamma liv så är det en del av jobbet liksom, så att det funkar bra. Ja, du sitter på tåget och sjunger upp det dessutom. Ja, eller läsa böcker. Mm. Ja. Ja, just det. Du kommer få lite tips här. Ja, tack ge mig. Men jag tänker på det här med musikaler. Det är både skådespeleri och det är musik och sång och sådär. Ja. Vad är du, känner du dig mest hemma med? Men jag känner mig nog hemma i att uttrycka sång. Men jag tycker ju om att få spela teater och det är ju att beröra är liksom det som är lusten i det här yrket. Mm. Och då har man flera grepp att använda så kan du ju nå och fånga publiken ännu mer. Mm. Så det... Ja, det, jag tycker de ger varandra. Och då ger det lusten också. Liksom, på något sätt. Härligt. Ja, tack så jättemycket. Tack snälla. Och jag ser fram emot att se er dansa ännu mer. Oj, oj, oj. Men nu ska jag...